kul att få komma till Lima. Det var härligt. Jenny heter jag då, som sagt, och som David nämnde så min främsta arbetsuppgift är att åka ut på tips ifrån er. Och registrera de här lämningarna som inte är registrerade, för det kan ju vara bra att vi pratar om registrerade lämningar här, men lite inledningsvis så kan jag ju berätta att i de här trakterna, skogsmarken här ifrån Lima, det är ungefär 4% av den som är inventerad vad det gäller forn- och kulturlämningar. Så det allra mesta, det hittar ju alla vi som natar runt ute i skogarna. Och jag ser att jag har ju några tipslämnare här i alla fall. Och om ni undrar vad 17 har Jenny tagit vägen, varför kommer hon aldrig upp? Och då var det ju faktiskt som så att jag råkade ju bryta ett ben i min fot i slutet på semestern. Så nu kan jag gå. Men nu blir det snart vinter. Ja, men i alla fall då, mitt fokus är ju då detta område, Lima socken. Och på den här bilden så ser ni ju 3 av de absolut vanligaste förekommande lämningarna här. Och det är ju lämningar efter järnframställning. Vi ser den där fina slaggbiten. Tiesjön, väldigt mycket förhistoriska boplatser. Och sen så har vi de här fångstgroparna för älgren. Som ju också är en metod som har använts i tusentals år. De äldsta daterade fångstgroparna vi har här i Dalarna, jag vet inte var de landar, några tusen år före Kristus. Ja, nu föregår jag lite med själv. Och så nu måste jag nog ta av mig min tröja. Jag ber om ursäkt. Åh, vad härligt. Så, men då så. Och ja. Då är det ju så här att jag har ju utgått ifrån, det finns ju 2 olika register som har kulturlämningar. Och det ena är ju det här kulturmiljöregistret som man når via Fornsök, Riksantikvarieämbetet. Och sen finns det Skogens pärlor där det även finns skog- och historieregistreringar och Fornsök. Allt på ett bräde. Så jag brukar faktiskt rekommendera att ta Skogens pärlor. Just här i Lima så är det ju faktiskt som så att ganska tidigt så var ju Greger var ju här och hade hand om skog- och historieinventeringarna 97 och var det 98? Ja. Och alla de lämningarna har ju liksom kommit in i det här kulturmiljöregistret Fornsök. Det finns nog några skog och historia, men det jag har utgått ifrån det är det som finns då i kulturmiljöregistret. Och när jag satt här om dagen i onsdags var det, så satt jag och tittade så här, ja, på förmiddagen 732 lämningar i Lima. Och sen gick jag och drack lite kaffe och då var det 733. Och då blev jag lite så, och som tur var så var det faktiskt en lämning som började på A. Då hade Länsstyrelsen i Dalarna fått in en uppgift om en avrättningsplats som de hade passat på att registrera då medan jag drack kaffe. Och jag ber om ursäkt att jag har lagt Lima ner, men det var för att ni skulle liksom, ja, få se Lima i sin utsträckning. Men av de här 733 lämningarna så är 197 stycken, det är fångstgropar, och några av de där 197 är ju fångstgropsystem. Alltså system med kanske 7-10 jättemånga fångstgropar på rad. 87 stycken handlar om den här järnframställningen, blästplats och blästbrukslämningar. Och sen finns det faktiskt 14 kolningsgropar som jag också lägger ihop i den kategorin tidig järnframställning. För ganska ofta så, alltså i kolningsgroparna, det kolet man framställde, det var oftast till de här tidiga järnugnarna, och de finns oftast på ganska nära varandra. Och sen har vi de här, det som är lite turkosmarkerat, det är ett område med jättemycket fångstgropar. Blev det på det här fallet. Men sen är det ju de här
lämningarna, och det är ju de här förhistoriska. Oftast är det ju stenålders, kanske bronsålder, vi vet inte så exakt. Oftast belägna invid vattendrag på olika sätt. Sen har jag lagt till fyndplats, och det är för att och då kan det vara att man har hittat något avslag eller någonting, och ofta så är det nästan alla de där 86 fyndplatserna, jag tog med dem allihopa, har att göra med avslag, oftast vid redskapstillverkning då, och stenålder, kanske bronsålder. De flesta stenålder. Så jag la ihop dem också. Så att här har ni liksom det som präglar Lima. Jag tror inte att ni är så förvånade, utan det här kommer nog inte som en överraskning för er. I alla fall. Det vi faktiskt också har här, och där jag försökte kika lite på den här stenen som stod utanför ingången här. Det är ju att det finns ju en hel del ristningar. Framförallt i stenar. Och här i Lima socken så är de 24 stycken. Finns säkerligen, så bär det här med nu som jag sa, 4% av skogsmarken är inventerad. Resten är det inte. Väldigt mycket är kvar att finna. Men i alla fall då har vi ju faktiskt en väldigt trevlig en som ska finnas här. Är det någon som vet på rak arm var den här finns? Det står i beskrivningen att den är belägen här invid hembygdsgården, men det står också att man planerar på att flytta den till hembygdsgården om det går bra. Är det någon som vet? Ja, förmodligen är alldeles intill Västergården här. Ja, det är det. Då står den där, den står enligt kulturmiljöregistret. Det som är så speciellt här, jag har bifogat dina teckning tror jag, är det så Greger? Ja. Alltså den här är ju fantastisk. Den har bland annat har den det här årtalet PMS 1880, det var så lustigt. Pernilla Månsdotter säger vi 1880, men sen den här fantastiska bilden. Våra förutfattade meningar kanske tänker att det är en kvinna och så, men den här enormt vida klänningen i skuren i flera vådor och förmodligen med en mittsöm här och sen den här huvudbonaden. Så den är ju unik får man väl säga. Det som är lite märkligt tycker jag när man tittar lite närmare på här, man bara liksom kila en liten bit bort till Transtrand. Där finns det ju 127 sådana här ristningar i sten. Och då kan man fundera lite grann och språka lite grann med dig Greger, att vad berodde det där på? Ja, då fanns det ju, när ni var och gjorde skog och historia i Transtad, då fanns det ju en del ristningar. Och då gick ni ut på samma område förstod jag och hittade ännu fler. Det kanske finns något liknande område här i Lima som inte liksom är funnet ännu. Det vet man inte. Eller var stenarna lite bättre i Transtad och Lista. Vem vet. Men det är en sån där liten iakttagelse. Nu ska vi se. Sen, vänta, jag måste nog gå tillbaka så jag kanske missade någon. Nej, det gjorde jag inte. Ja, så här håller jag på. I alla fall, ett exempel också på att det faktiskt händer saker. Inte bara när jag går och dricker kaffe och Länsstyrelsen registrerar en avrättningsplats. Det är ju faktiskt att det är ju, som du nämnde, det är ju fler aktörer än Dalarnas museum här. Så att i år så har Jamtli, de har fått ett uppdrag att inventera flottningslämningar. Här ser ni alla de här blåa punkterna längs med Fejmån. Så att helt plötsligt så har man här fått 34 flottningslämningar i Lima. Och de här inventeringarna de görs över stora delar av landet just i vattendragen. Och det är ju, ofta så handlar det om att man vill ju att liksom fisken ska kunna vandra fritt. Och då måste man ju veta vad finns det för några kulturvärden för att fatta ett bra beslut. Vad kan vi göra egentligen? Hur kan vi hjälpa både naturvärden, fiskarna och kulturen? Och sen är det ju faktiskt på det viset att förutom att vi har, det sker lite
grejer. Det är lite, Greger ska också berätta om lite mer grävande arkeologi här i Lima. Så är det ju faktiskt som så att de här besiktningsärendena som jag jobbar med, det är ju ett antal. Under 2024 och 2025 så har ju museet varit ute på att registrera bland annat kolningsgropar, någon fyndplats för någon flintdolk och lite uppgift om slagg. Ska vi se vad det var mer. Hur kommer jag ner där då? Så. Ja, men det var väl lite det då. Sen så har man ju varit kring Tirsjön också, har man ju registrerat lite tidigare då. Så att det är ju de här besiktningsärendena och jag har ju några stycken som vi ska ut på, men det blir ju förmodligen nästa år då. Och så att det blir ju ny kunskap på det sättet också via besiktningsärendena. Men så kände jag lite grann så här att ja, nu har jag ju berättat för er vilka lämningar det är väldigt mycket av. Det är mycket järnframställning, det är mycket den här fångstgroparna och tidiga boplatserna. Men sen är det väldigt få lämningar av till exempel bytomter och gårdstomter. Det är bara 7 stycken. Där kommer den där avrättningsplatsen. Sen passerade vi en avrättningsplats, men den låg ju precis på gränsen mellan Malung och Lima. Ja, så kan vi höra till lite grann. Bara en enda fossil åker, och det är ju alltså övergiven odlingsmark, men det är ju också, återigen, påminner er om att det här är liksom det som finns registrerat. Det finns ju väldigt mycket mer. Men det pekar ju ändå på att man kanske inte har odlat galet mycket här. Fäbodar har vi i alla fall 5 stycken. Det borde kanske finnas någon mera. Brottäkt, det handlar om stenbrott. Eller grustag eller där man har tagit material. Och det handlar inte om sentida invid vägar. Sådana de bryr vi oss inte om. Väldigt påtagligt att det finns faktiskt inget. Man har varit väldigt stor på den tidiga järnframställningen. Men det finns faktiskt inte en enda gruva eller ett gruvområde registrerat. Inga hyttor. Förhistoriska gravar har jag skrivit 0. Inte på någon, men det kanske finns någon som jag har missat. Och torp finns ju absolut inga, för det systemet har vi ju inte här uppe i Lima, så det är inte så jättekonstigt. Sen finns det en väldig massa andra lämningar, men just de här som jag har tagit upp nu, det är ju där nerifrån där vi håller hus i Falun och ja, lite söderöver, så är det ju väldigt mycket av just de här lämningarna. Det är det inte här uppe, utan ni har helt andra. Får jag ställa en fråga? Ja. Kriterierna, om jag tar fäbodar till exempel, Ja. 5 stycken. Vad är det för kriterier för att komma in i det här? Alltså de ska ju vara varaktigt övergivna. De ska ha upphört att vara liksom... och då handlar det om att de ska vara varaktigt övergivna, ett kriterium. Från forna tider, ja men det är ju allt som typ var igår. Och av mänsklig hand och så... Ja, hjälp mig här nu. Det ska vara tillkomna innan 1850. Om det ska vara en fornlämning. Om det ska vara en fornlämning, men det kan ju vara en övrig kulturhistorisk lämning. Men just det där med varaktigt övergiven, då betyder det att du ska inte med lätthet kunna gå ut och du ska inte kunna bruka den där fäbodstugan. För i fäbodstugan så växer ett träd. Eller på vallen så är det helt liksom skogbevuxet. Det går liksom inte att bedriva fäbodbruk. Sen är det ju ganska ofta på det viset att det är delar av fäboden som fortfarande kan vara i bruk. Det är ju jättevanligt att man har det som liksom fritidsbostäder eller på något sätt. Men sen är det ett äldre parti och då går det faktiskt att registrera den äldre delen. Så. Och jag har ju lite material med mig här sen som ni kan titta på, eller om ni har något tips ni vill rapportera in redan idag. Ja, precis den där som handlar om hur man beter sig. Och sen så har jag en lapp som handlar om att hämta information. Och det är ju i de här registrena och andra ställen. Man kan säga när det gäller fäbodar så de flesta fäbodar är ju övergivna som fäbodar. Ja, det har du rätt i. Men det står hus på dem. Mm. Ja.
Och det känns inte som att det blir en lämning då. Nej. Per definition. Just den här varaktigt övergivna till sin ursprungliga brukningssätt kan man väl säga. Ja, här vill jag bara lägga till det där igen som jag har tjatat om några gånger. Att den allra större delen av skogsmarken är faktiskt inte inventerad. Men nu kände jag att jag glömde bort någonting som jag tyckte var lite roligt. Jo, det var ju det där. Vi pratade lite om det här om dagen, Greger. De här kolningsgroparna som vi faktiskt var uppe och registrerade. Var de liksom, tänkte man först att de var fångstgropar, eller? Ja, när man gjorde den här fornminnesinventeringen på 90-talet då, så verkar man ju ha registrerat många kolningsgropar som fångstgropar. Jag har ju varit och stuckit i flera stycken med en sån här jordsond. Och då får man ju upp tjocka kollager i fångstgroparna. Och fångstgropar ligger ju också oftast i naturen på en rad så att de stänger av en passage. Och det gör ju inte de här. De kan ju ligga lite så här och liksom var som helst ute i landskapet. Så väldigt många av de där fångstgroparna är nog egentligen kolningsgropar. Och det var ju något rent förskräckligt höll jag på att säga. Det var nu för ett år sedan som vi var på någon träff och träffade lite gamla fornminnesinventerare. Och de gav också en förklaring till det här att på den tiden då var det som så att kolningsgropar hade antikvarisk status övrig kulturhistorisk lämning. Den gick under skogsvårdslagens 30 paragraf och hade liksom ett sämre skydd rent lagmässigt. Medan fångstgropar var fornlämningar och gick under kulturmiljölagen och hade ett starkare skydd. Och då var man lite så här, ja men hittade man en grop, för man förstod ju ändå redan då att de här är ju gamla, men okej. Då satte man det som en fångstgrop. Ja. Om man hittar, det finns ju vissa ställen där man har sett kolning, alltså med liggmilor. Registreras de för sig eller? Ja, precis. Kolbottnar efter liggmilor, de är ju en kategori. Och sen är det kolbottnar efter resmilor och så är det ju de här kolningsgroparna. Och då var det ju faktiskt som så att 2014, det här årtalet som vi nämnde här. 2014 så gjordes ju kulturmiljölagen om lite grann. Och det verkligen som fick någon sorts stor effekt, det var ju att man satte ner foten och så sa man så, 1850 la man till, förutom de här kriterierna vad som var en lämning. Att har det tillkommit före 1850, ja men då är det ju en fornlämning. Och då gjorde man också som så att man gav lite rekommendationer och då sa man så här, kolbottnar efter liggmilor med liggande ved, kolbottnar efter resmilor, ja de allra flesta har ju tillkommit efter 1850 sa man då. Så då blir de övriga kulturhistoriska lämningar. Medan kolningsgropar, som ju hör till den här tidiga järnframställningen, alltid, de allra flesta har tillkommit före 1850 så då blir de fornlämningar. Även om vi vet rent arkeologiskt att väldigt många resmilor och liggmilor har faktiskt tillkommit före 1850 eller hör till bruk som har tillkommit före 1850. Det finns ju en till kategori numera kan vi också säga. Ja. Och det är ju att det finns möjlig fornlämning som kategori. Och det brukar man lägga in milor eller kolbottnar som idag. Precis, ja, det är en liten ny faktisk praxis som har blivit utifrån det här att man har börjat på titta då, liksom, hör det till ett bruk som har tillkommit före 1850. Ja, men så att det är faktiskt lite nytt nu, att nu gör vi på det viset. Som regel. Och, apropå liggmilor. Ja. Jag har en egenhet här i Lima och Malung. Att det finns stödmurar utav sten. Just det. Är det för den här
balkron. Ja, äggen precis. har varit. Precis. Du hittar dem och du har en rak Ja, framsida alltså, och där har du då asfalt i princip, eller Ja. tjära Ja. då kvar. just det. Och det finns på Kvarnstensbrottet i Malung finns det 2 stycken stödmurar som är daterade 1400-tal. Så att de kan vara väldigt gamla. Och Ja. här finns det säkert ett dussintal i skogarna Ja. runt om här. Är det några sådana vi ska ut på? Ja. Så bra. Ja, de är ju väldigt egna för den här trakten. Jag kan ju utan att överdriva säga att jag har sett tusentals kolbottar runt om i hela Dalarna. Men just de här med stödmur har jag bara sett här. Och just det, jag kan backa lite då, för att det var ju också lite påtagligt när man tittade på registrerade lämningar, så kanske ni kommer ihåg där i början, så sa jag lägger till de här 14 kolningsgroparna till de här järnframställningen till den kategorin. Men det fanns faktiskt 5 kolningsanläggningar till, och det var för liggmilor. Och jag antar att det kanske var de där då. Men bara 5 liksom. Det kändes väldigt lite. Ja. Ja. Bra att ni ställer frågor. Nu tänkte jag bara visa er en himla massa lämningar, eller ja, några stycken. Ja, Ja, jag har lite frågor. Jag sitter och funderar angående, man går tillbaka lite här och tittar på de här hällristningarna. Jag ja, har ju varit med själv och hittat faktiskt också. Och det är ett odlingsområde i Risätra där uppe vid ett bäckravin som heter Röbäcktäppa. ja, Där var vi och skulle förbättra för fisken i de små bäckarna för ett antal år sedan. Det är väl 20 år sedan nu kanske. I alla fall så gjorde vi en fördämning, en dammbanke på ett ställe där. Och där, efter ett tag sedan det där var gjort, så då gick min sambo där ute och gick med hundarna och såg hon någonting i botten på den här pölen då, eller dammen, ja. med inskriptioner på. Ja. Så jag funderade vad det där var. Alldeles i dammbanken, så då var jag dit och tittade. Då var det en sten, relativt stor sten. Den väger väl kanske 100 kilo. Ja. Med den här damen som du visade upp här. Med den, okej. Nedtecknad. Ja, Och då visade det sig att den där stenen låg så väldigt bra åtkomlig, så jag tog den i grävmaskinskopan och tog den med hit. ja, det var den. Så den finns där ute någonstans. Aha, nu fick jag lite förklaring på det. Ja, det var ju, ja precis, det var ju den stenen jag funderade på. Här, Så där och den kom Ja, ifrån. vad Och sen roligt. hade vi ju, Och det var ju väldigt märkligt. Och den där, så mycket står det inte i kulturmiljöregistret om den här. Det Nej. skulle man ju vilja faktiskt lägga till. Så Ja, jag men- fångar dig sen lite mer. Absolut, det måste jag. Ja. det där var lite Absolut. speciellt. För Hela det är ju historien. jättemärkligt. Och sen en fråga Ja. också om fejmån och det här flottningsgrejerna. Ja, Jag var med själv i 2 säsonger med grävmaskin och återställt fejmån för fisket. ja, Till putta i stora stenblock och allting och gjort ståndplatser åt fisken. ja, Och det höll vi på med i två omgångar. Det var en fiskeriintendent som heter Anders Tackström som var med där. ja, Och vi gick väl den här sträckan ända nerifrån kraftstation där och vid Stugbyn och sen upp till Klövsätra, vad jag kan förstå. Och hur mycket har vi förstört av det här som ni har tittat på i dagsläget när vi var där då? ingen aning. Jag kan ju säga att det där har nog skett lite hur som haver. Men nu hoppas vi att, jag tror att det är lite bättre styrning. Vi får ju in en del förfrågningar på museet också, inventera längs med vattendrag, så det verkar som att det pågår. Men så är det ju naturligtvis. Och jag tror att det är ren och ram liksom okunskap, att man har ju liksom inte tänkt att det är andra värden. Så, ja. Okej, det var mina frågor. Ja, vad bra. Och vad kul. Jag ska intervjua dig lite sen om den där då. I alla fall, här står en herre i en fångstgrop och han får väl stå där. Och jag ber om ursäkt att han står där, för jag har inte frågat om lov att visa den här bilden, men det är bara för er nu. Men det är så fint då, för då ser man ju liksom att det är ju som en liten fördjupning. Och
Och det är ju de här runda älggroparna för fångst av älg och ren och kan vara flera tusen år gamla och de ligger ju i de här stråken där älgarna, renarna gillar att gå än idag. Och i det här fallet så är den säkert ganska gammal för den är ju inte så djup. Den var ju kanske 2 meter djup eller alltså när den var ny helt enkelt. Så att den där har ju liksom under årtusendens lopp så har det ju lagt sig material ner i de här. Men nu, alltså gud vad jag hoppar på dig Greger hela tiden. Men vi har haft med varandra att göra så mycket. Det var ju så här att 1864 så blev det förbjudet i lag att använda den här fångstmetoden. Och då var jag minsann för mig att du sa Greger en gång, ja men i Särna så följde de inte det där för då hade man en datering från 1920-talet på den här sparkkistan. Ja, i alla fall. Så det är klart att man fortsatte för det var en väldigt lukrativ metod och det finns ju, när folk går bort och då den äldsta sonen får liksom bestämma, ja men vill du ha gården eller vill du ha fångstgropssystemet? Ja men jag vill ha fångstgropssystemet. Och då fattar man liksom, ja men det var det var värdefullt. Så det fortsatte man med säkert och i Särna fram till 1920. Ja. I alla fall, sen får vi ju visa ytterligare en bild från Tisjön där det är mycket stenålders och kanske en del bronsåldersboplatser. Här är en liten stenpackning kanske efter en härd. Och järnframställning. Och då är det så fräckt då att just här har vi ju det här som vi ser ni att det är lite bilden lite ljus här, men man kommer gående och ser liksom det är blåbärsris och lingonris och så helt plötsligt så är det en liten kulle med lite mossa på och så höjer den sig upp och så går man på den där och så hör man så här bara och så krafsar man lite och så ser man här ligger det slagg. Och kanske man kan se en liten grop framför som har varit som en liten arbetsgrop framför ugnen. Så, men det är ganska fräckt för ingen av de här är härifrån Lima. Den här är från Äppelbo. En järnframställningsplats som jag tror du var ute på förra året. Som inte du och jag var ute på, men jag var ute med andra tipslämnare. En jättestor slaggram, fyrkantig, nära älven. Ute vid Sämpjohan kanske? Ja, precis så var det. Jajamensan. Oj, är det slut? Är det slut? Ja, men då ska vi bara se. Husgrunder. Odling vill vi ha. Vi vill ha lite biologisk kulturar, måste ju finnas. Mästerrot och tigerlilja. Jag skulle ha slutat alltså nu. Hämta information. Då har ni de här lapparna här som ni gärna får ta med er. Och lämna tips. Då hör ni av er till mig. Tack och hej. Jag avslutar med ett ämne härifrån Tisjön.